tror jag att du kan förstå. Tror jag att du kan förstå. Jag jobbar 5 gånger i år för en kvinna. Hon hade mage och bed mig igen. I skit och svett och stöd. Och enda jävla fredag gick jag raka vägen hem och gav henne hela min lön. Har du någonsin blivit besviken? Tror jag att du kan förstå. Jag hjälpte mina föräldrar. Det gav hon tusan i. Jag fick låna ett par spännarna. Men hon sa att det där får du ta och låta bli. Tror jag att du kan förstå. Jag jobbar 5 långa år för min kvinna. Hon hade mage och ben man gör. Efter många år med män
ska vara en brud som tjänar stålar om jag någonsin gifter mig igen. Har du någonsin blivit besviken? Då tror jag att du kan förstå.